till presskonferensen. Då börjar vi som vi brukar med våra gäster. Billy, varsågod. Ja, tack. Nej, men det var en hel del svinkade på smarten som. Så att, jag tycker att på att på Englund och Kristin också om vi sammanfattar matchen. Så jag är väldigt nöjd med vår start och jag tycker att vi har väl något som om en tar historiskt för den här lampen, men vi lämnar oss av en chip som nästan vänds med mållinjen och känns som att vi har kommit bra in i matchen och skulle kunna skapa ett mer, men får matchen lite vill och sen från ingenstans känns det som så kanonskott 25 minuter tror jag 1-0 till ÖSK och samtidigt så börjar man liksom direkt att ja, nu gäller det, var det 45 kvar, vi har Hedon att spela för och så vidare. Sen kommer vi ut och jag menar ni gör en avsparksvariant och det är friläge och det är jätteläge och det är ribbor, det är stolpar och det är ja, räddningar. Det är, där kan matchen avgöras. Där, bara målvaktsspel och tur gör att vi lever kvar i matchen. Sen efter det så får vi det här målet på en frispark 2-1 och sen så tycker jag vi fortsätter trycka på. Givetvis så sker det någon omställning men jag tycker vi skapar en del och det blir 2-2 till sist. Så att vi känner oss nöjda men jag är framförallt glad att vi är någonstans där vi är. Att vi inte viker ner oss trots att vi spelmässigt gör en okej första halvlek men ligger under 2-0. Sen ska vi vara ruskigt glada och jag förstår Kristians besvikelse att inte de började göra 3 och 4 och stänga matchen. För då hade matchen varit stängd givetvis om det hade hänt. Så att det är väl min sammanfattning om jag ska ta det så. Mm. Tack Kristian, varsågod. Tack. Nej, men jag håller med Billy i nästan allt skulle jag säga, eller i allt. Jag tycker det är en rätt analys. Jag tycker också att vi börjar matchen OK. Landskrona har mycket boll och är skickliga i sin uppbyggnadsfas. Det visste vi. De använder rätt mycket spelare, vilket jag inte visste de skulle ha bollen där. Och det har vi inte några större problem med. Egentligen, det är den målkänslan som är i början är till dem, men övrigt så tycker jag att det är ganska stabilt. Och sen får vi det här målet som är ett mål som vi kanske inte har gjort någon innan, som är ett fantastiskt skott av David. Och det ger oss energi, men fram tills det så tycker jag vi är väldigt tagna av situationen. Det syns på spelarna att det krävdes det för att släppa ner axlarna lite, det är nervöst allt idag, vilket jag kan förstå. Sen får vi också göra 2-0, naturligtvis känns det bra där, så tycker jag vi är bra resten av halvleken innan vi orkar hålla hyfsat höjd i försvarsspelet, att vi håller dem ifrån oss ganska bra, så att det vill vi ha med oss in. Sen är det bara, som Billy säger, det är upp till oss själva, det är inget annat. Vi har inte skapat så mycket målchanser och vi har haft, ja, vad jag kan minnas, sent jag Västerås kanske, men annars så kan jag inte säga någonting annat att killarna Gör det fantastiskt bra fram till sista sparken, sista nicken som ska vara det som avgör matchen. Vi har friläge, det blir 1, 2, 3 dunderchanser. Vi har nick i ribban, vi har en i stolpen, vi har halvskott. David Seger kommer en ny raid och kommer ända in i målområdet. Vi har DGs på slutet som räddas på mållinjen. Jag kan inte säga något annat. Killarna försöker hela vägen. Vi skapar målchanser och vi ska såklart vinna den. Det är inget annat snack än att det ska vara 3-0 efter 45-50, 45-30 så ska det stå 3-0 och då orkar de aldrig. Sen ska vi ha 4-0. Så det är upp till oss själva. Vi gör inte tillräckligt bra, vi är för dåliga i den fasen. Och då kan man åka på det här. Sen kan vi sitta och säga att en sån defensiv fast, det ska vi kunna göra bättre. Men att de skapar noll målchans på en hel halvlek är inte konstigt. Så att det, killarna försöker, killarna kämpar hela vägen, killarna försöker. Vi sätter upp oss i tillräckligt bra spel och tillräckligt bra läge för att vinna den här matchen. Men vi är inte tillräckligt bra i den fasen som faktiskt skulle avgjort här för oss. Det är inte mycket svårare än så.